lite nu på skolan, ja. Vänta på att Lana ska parkera sin bil. Vet nu vad vi gav honom en julklapp? Plus några kakor. Ja. En som smakar tårfis. Jo. Pizza. Ja. Ska jag hitta någon lång? Ja. Visst har vi bra bakgrundsmusik? Riktigt. Vi har lite att göra, ja. Imagine Dragons. Är det bra? Ja, oj. Klicka på bilden. Nej. Vilken ska vi ta? Jag har egentligen glasögon. Nu kommer Mia in. Mia är instängd, vi kan inte låsa upp heller. Vi kan inte låsa upp inifrån. Dennis är inte här. Shaking and ass on the floor. Vi kan inte öppna in inifrån. Hej då, bloggen. Hej då.